Det här är en kort genomgång för dig som aldrig har använt Clipchamp förut, men vill kunna spela in en video och göra enklare redigeringar. Jag heter Magdalena Raivio, är universitetslärare och forskare och jag använder videor både i min undervisning och när jag skapar innehåll för den här kanalen. Fram till nyss så var jag verkligen nybörjare jag också och jag letade ganska länge efter att hitta ett redigeringsverktyg som inte kändes helt överväldigande när jag öppnade. Och då föll mitt val på Clipchamp. Så den här videon är absolut ingen reklam eller något betalt samarbete, utan jag tänker dela med mig av det jag har hunnit lära mig så här långt. Och det jag går igenom i den här guiden är alla sådana funktioner som går att använda i gratisversionen i Clipchamp. För det är bara den jag själv använder. Så efter den här genomgången så hoppas jag att du också har lärt dig hur Clipchamp fungerar och kan göra en enklare video som du kan publicera eller använda dig av i din undervisning. Innan vi börjar med själva funktionerna i programmet så kan det vara bra att känna till att Clipchamp ingår i Microsofts utbud och ofta om du har en dator med Windows 11 så finns Clipchamp redan installerat. Men för att använda det så behöver du då alltså ett Microsoft-konto som du loggar in i. Och det är alltså inte kopplat till exempel Office 365 eller något annat, utan det är ett fristående program som du kan använda. Det som jag tyckte var bra med Clipchamp till skillnad från andra program som till exempel CapCut, det var att i Clipchamp kan du exportera i 1080 eller Full HD alltså, utan att du behöver få med en Clipchamp-logga. När du öppnar Clipchamp första gången, då kommer du alltså att behöva logga in i ditt konto. Och när du har loggat in så kommer du nu till startskärmen. Här finns det ju som du ser ganska mycket. Det finns mallar, det finns tidigare videos om du har gjort några. Och här uppe så ser du skapa en ny video. Och det är där vi ska gå in nu. Här är då projektytan. Det första du vill göra om det är så att du ska spela in en video för en lärplattform eller för YouTube till exempel, så behöver du kolla storleken. Då ser du här att du har 16:9 som passar för både YouTube och de vanligaste lärplattformarna som vi använder. Men det kan ju också vara så att du någon gång vill prova andra format och då ser du att det finns en hel del olika här. Men för nu väljer vi bred och 16:9. Här borta till vänster i bild så har du då valen att importera media, vi kommer tillbaka till det, eller då att spela in och skapa video. Och här har du flera olika val. Det första då, det är om du vill spela in skärm och kamera. Och då blir ju då rutan som du ser här, att du ser bild på dig själv längst ner och den går också att flytta på vart man vill ha den. Och sen spelar du in skärmen samtidigt. Sen har du ju såklart också valet kamera. Och bildskärm som är det jag använder just nu. Men vi kan gå tillbaka och titta här på dina media. Det här är alltså fältet där du kommer att ha de olika media som du behöver i videon. Och om det är så att du har spelat in en video via till exempel Zoom eller något annat videoverktyg så kan du importera det här genom att trycka på importera och välja bland dina filer. Det kan ju också vara så att du har en logga som du vill använda i din video eller musik. Men för det här ändamålet så kommer jag att visa bara spela in skärm.
Och här när du har spela in skärm så finns det också en inställning för om du vill ha ett skript, alltså om du vill ha ditt manuskript synligt under tiden du spelar in. Och du väljer också vilken mikrofon som du vill använda. Men då tänker jag att vi går in och tittar i redigeringsverktyget. Och för att det ska finnas något att visa så tänker jag att jag går tillbaka till hemsidan och öppnar ett projekt som jag håller på med, nämligen den här videon. Och nu kommer jag inte att gå in och göra några redigeringar medan jag visar, men jag kommer att använda det här klippet som utgångspunkt bara för att visa funktionerna. Men vi tittar på själva arbetsytan först, så har vi då bilden där videon visas när man spelar upp den, och under den så har man då en spela upp-knapp som man kan använda för att köra videon när man vill lyssna igenom. Här till vänster har vi ett verktyg som ser ut som en sax, som är den vi använder när vi klipper. Vi ser tidsangivelser ovanför tidslinjen, och nere till höger så har vi knappar för att zooma ut och zooma in och att anpassa tidslinjen. Vi trycker på anpassa nu. Här kan man också, om man vill, välja dölj tidslinje och visa tidslinje. Men vad är det första då? Jo, det allra enklaste och första man kan göra, det är att se till att början och slutet är trimmat så som man vill ha det. Och då klickar man på den delen av klippet, och för att justera början så trycker man då bara vänsterklickar och flyttar, så kommer klippet automatiskt att minska ner fram till en viss bild i videon. Men nu tänker jag att det ser ganska okej ut att börja här, så jag kommer inte ändra någonting. Utan vi går till sista delen, och då kan man göra samma sak där, att du håller in vänster musknapp och sen så drar klippet så långt som du tycker att det behövs för att du ska hamna där du slutar prata. Det är väl det första, som sagt, som kan vara bra att göra. Sen då så kan du gå igenom videons innehåll bit för bit för att ta bort sådana delar där du säger fel eller det händer någonting som du inte tycker ska vara med i din slutversion. Och då, för att göra det, så använder du det här så kallade spelhuvudet här då, den vita linjen, och går fram till ett ställe som du tycker att, här till exempel kan jag se att jag tittar ner. Då tänker jag att jag kan stanna här innan jag böjer mig framåt, och så trycker jag på saxen för att klippa. Och så går jag lite framåt. Då kan jag faktiskt spela framåt så långt så jag ser att jag liksom kommer till det stället där jag vill klippa. Och då kanske det är ungefär där, säger vi. Då trycker jag på klipp igen. Och då kan jag alltså markera den delen som ska bort. Och för att det ska bli lite tydligare så zoomar jag in. Så ser vi hela den delen som ska bort här. När den är markerad så trycker jag på delete på tangentbordet, och då senare så blir det ett tomt fält emellan med en liten symbol. Här kan jag välja att dra klippet dit det ska. Men jag kan också, om det är så här stort mellanrum, trycka på den här soptunnelsymbolen för att det ska liksom hamna tillbaka och fästa sig där det tidigare klippet slutar. Och så går man alltså igenom sin video bit för bit. Det här är det allra minsta redigeringen som är bra att göra. Om det är så att man ser att man har gjort uppehåll och gjort långa pauser, eller att det har blivit fel på några ställen. Och sen finns det ju självklart massor med effekter och annat att jobba med om man vill. Men för den här genomgången så tänker jag att vi håller oss till grundfunktionerna. Men när man har gått igenom hela videon på det här sättet så kanske man också vill göra några enklare tillägg. Jag nämnde förut till exempel om man har en logga som man vill lägga till som syns i bild hela vägen. Eller om man kanske vill lägga till några rubriker. Och vill man då lägga till en rubrik här i början
så trycker man på text borta i vänstra hörnet här. Och här finns det då till exempel en som heter text, oformaterad text. Den tycker jag kan vara ganska bra. Trycker man på plusset så kommer den att hamna precis där man har spelhuvudet. Så det tänker jag att jag börjar med nu. Och då ställer sig spelhuvudet i slutet av textklippet. Som ni ser så ligger nu textrutan här ovanför och då kan man dra den för att se hur länge man vill att texten ska ligga kvar. Kanske mellan 3 och 6 sekunder kan vara en bra tumregel. Men då kan du också förstås gå upp och ändra i själva textrutan. Då kan man skriva sin rubrik. Kanske förstora den så att den blir på en linje. Sen kan du då ändra storlek här. Och sen så kan man också välja olika typsnitt. Nu tycker jag att det funkar ganska bra med ett enklare typsnitt. Och så lägger du den där du tycker att den passar. Något att tänka på kan vara att om du tänker använda undertext kan det vara smartare att lägga texten uppe i ett hörn till exempel. Och sen kan man då, beroende på vart man vill ha, om man kanske har olika kapitel i sin videoklipp så kan man gå in och lägga text på fler ställen. Okej. Så, då kan vi stänga textrutan. Sen så kan man ju också såklart gå in och justera ljudet. Genom att trycka ner Ctrl på en PC i alla fall så kan man markera alla klippen samtidigt. Och så går man upp till höger här så ser man inställning för ljud. Då kan man gå in här och justera ljudet till den nivå man tycker passar. Så här finns alltså ljud, att tona in och tona ut, filter, olika typer av effekter och att justera färger. Den sista funktionen som jag tänkte att jag skulle visa i den här genomgången, det är undertexter. Och här har Clipchamp någonting som heter generera automatisk undertext med AI. Här går man då in och väljer sitt språk. Så. Och sen så transkribera video. Och när den har jobbat en stund, beroende på hur lång videon är som du jobbar med, så kommer sen hela texten från transkriberingen i det här fältet på höger sida så att du kan gå igenom och ändra. Här kan du också, om du vill, ladda ner själva SRT-filen för att ladda upp den på en annan plattform. Och nu när videon är färdigt redigerad så använder vi då knappen exportera här uppe till höger och väljer vilken videokvalitet som vi vill använda. I den här gratisplanen så ingår ända upp till 1080p eller HD. Och det är det som jag tänker att vi kan testa här för att visa. När videon är exporterad så kan du sen välja spara på din dator eller spara på någon av de alternativ som finns här i listan. Och jag brukar välja spara på min dator. För därifrån kan jag ju sen ladda upp den på den plattform där jag vill publicera den. Det här var alltså några av grundfunktionerna i Clipchamp som är de som jag själv har haft mest nytta av. Och efter det här så hoppas jag att du också känner dig trygg nog att prova att spela in och redigera din egen film. Om du vill ha mer innehåll som det här så får du jättegärna följa kanalen. Tack för att du har tittat!